gårdagens. Dags för lite RPG. God måndag. Vi är ett dygn in i Voss. 24 timmar. Det känns som att vi kanske börjar nosa lite på sista delen av spelet snart. Jag har bara en liten kontinent kvar att utforska. Eller ja, vi har ju hela havet kvar att utforska också. Vi fick tillgång till en båt förra gången. Men det känns ändå som att vi nosar lite grann på slutet. Vi hoppar in. Ska vi se. 24... 44. Det är väl 37. Ja, just det, vi är på Svampön, ja. Vi hittade någon poison-magi här förra gången, tror jag. Poison-magi. Sen hade ju Dolon joinat oss också, spöket Dolon. Som anfaller med spjut och grejer. Halberd. Partisan. Just det. Och våran plan, vi har utforskat det här stället, så här är vi klara. Men våran plan är ju att nu när vi har tillgång till båten så rör vi oss norrut. Vi kan kolla den där ön i mitten, tror jag. Den röda ön. Den blinkande röda prickan. Om vi kommer dit. Sen kan vi röra oss uppåt norrut. Nordost har vi en liten ö i ena kanten. Sen rör vi oss inåt mitten. Lilla gröna ön i mitten av skiten. Frågeteckenön uppe till vänster. Och sen så småningom ska vi ner till den gröna delen av den vänstra kontinenten. Där piraterna håller till, verkar det som. Men vi börjar med att röra oss uppåt den. Har vi full HP och så, eller? Så gott som. Vi har ju vår lilla hjärts här. Med den fina hjärtslåten. Det är lite hjärtsväder idag, tror jag. Det är 19 grader varmt här. Det blir sommar plötsligt. Nu ska vi se. Vi borde väl bara kunna brassa på med kanonerna, tror jag. Viking. Brassa på med kanonerna! Ah, den gör ju skada. Okej, jag gör en sån här. Jag gillar musiken som spelas när man både på världskartan med båten och fightinglådan. Ska vi se också, kan vi laga båten? Tjenare, Greenrison. Jag tror att vi har något att laga med. Regparts. Ja, då har vi lite lagning. Bra. Det är långt. Vi ska lite österut och sen norrut. Ja,
Undrar om det finns luftskepp i detta spelet. Det är jag tveksam till. Inte säkert att det finns flygande grejer. Grodor, eller vad är det? Korlam. Sköldpaddor är det kanske. Med kanoner som armar. Okej, så gubbarna levlar upp, även fast de sitter i båten. Vänster eller höger? Vänster, annars hamnar vi i den där högra fjorden där. Det kanske är speciellt, ska vi kolla fjorden? Det kanske finns något. Där är Madistos hus, tror jag. Jag får med att Madisto bor där. Där! Där har vi inte varit. Den här var inte på kartan. Vem bor här? Inlet cabin. Ganska fin cabin, ska vi se. Tjena Terrorlord. Vem bor här? I have been doing research on the different inhabitants of Woz. There are various groups in Woz, including mages, alchemists, Fairists, fairies, ghosts, illusionists, demons, etc. I have heard that there is also a tribe of goldfish, but I have never seen one. Okay. Tribe of goldfish. I really want to meet a goldfish. Det var lite oväntat. Okej. Så hittar vi en guldfisk, då vet vi vart vi ska. Om vi träffar en guldfisk, då ska vi hit. Till båten igen. Ska vi se, en gatch. Jag ska bara lyssna på musiken en gång. Jag har aldrig hört mer än 10 sekunder av den här låten. Båten är så stark så den krossar allt motstånd. Jäkligt fin låt. Den här delen av låten har vi aldrig hört, tror jag.
när jag loopar den, tror jag. Okej, Sean lärde sig refresh. Vad gör refresh? Det är ingen magi som vi ser här. Jo, där är den. Jag som är blind. Heal all injury. Den helar alla. Grymt. Frågan om man kan... kan man ta sig in här? Kan man? Vad händer här egentligen? Ska vi savea här kanske? Forest of Flames. Cutman. Det är han från Mega Man, va? Cutman. Tree Demon. Tree Demon. Wake. Och Spirit hade... Just det var handen där, ja. Hora hand. Okej. Det gick lättare än vad jag trodde. Is it just my imagination or is this forest getting warmer? Look, the trees around us are burning. Undra om de låter oss gå in här. There is something here. Fejan. I am Fejan. The Fire Fairy. Welcome to the heart of the blaze. Gud, detta där, jag trodde vi skulle stöta på en boss här. Very well, I shall teach you to wield the power of fire. Undrar om vi har alla fena nu, alla fenas krafter. Learn new ability, burn. As you grow stronger, so will your magic. And if you meet the fairy queen on your journey, please send her my greetings. Okay. Fairy queen. Okej, okay, det där gick ju rätt. Jomon och Elm. Och Elm, det var fotbollsbröderna i Kalmar fotbollsförening, va? Det var Elm, bröderna Elm. Ska vi se. Quake. Våra hand. Ganska lätta de här filmerna.
Det här gick ju något lättare än jag trodde. Jag såg framför mig hur vi skulle gå in i en stor borg här nästan och fightas fram för att ta oss fram till den här fen. Det var bara att gå rakt in. Vissa av fena har haft bossar och grejer. Vissa har varit lättare. Kan man gå in i den här skogen? Vad är det här för fuling? Vad har de gjort? Har vi kunnat gå här hela tiden? Aj, aj, aj. Den här var fin. Det var därför det var så lätta fiender där. Vi tänkte inte på att man kunde gå bakom berget där. Vad är detta för stad? Det är det första hela spelet där. Det är Northan. Okej, Nortan. Vad sa vi på och hela upp här? Men det här innebär ju att den här har varit upplåst för oss väldigt länge. Burn-magin hade vi kunnat få tidigare i spelet. Har ni något vi kan... Vem är du? The Forest of Flames are west of town. You should check it out. Hade det inte varit pandemi så hade jag förmodligen gått och kollat på fotboll idag. På Ullevi. Men det blir inget med det. Jag och brorsan och några till brukar gå och kolla på fotboll annars. IFK. Nej, men det är riktigt tråkigt att inte kunna gå och kolla på plats. Liksom idag, det är en klockren fotbollsdag idag ju. 19 grader varmt plötsligt. Ta några öl och så kolla på fotboll. Okej, vart är vi på väg? Den här har varit upplåst från första början då. Det här är ju andra stället man kommer till i hela spelet. Undrar hur bra den burn-magin är. Hur som helst, vi hoppar in i en båt. Undrar var... Tror jag att vi ska... Båten kan ju inte åka under broarna här, va? Om vi slänger ut båten här, tror jag. Flygfisk.
vad heter de? Shipkill. Så nu är planen, nu rör vi oss uppåt, norrut till den nordöstra punkten på kartan. Där finns det en mystisk ö. Karta. Får en jäkla massa pengar. 4000 för en sån fight. Här har vi P. Var det P på kartan också? Ja, lite P-aktigt. Men den som är här uppe till vänster ser ut som ett frågetecken. Och den längst ner till sydväst. Just det, det är sydost. Sydost. Där nere var Svampön. Här är ett P. Vad står P:et för? Slime Kings domain. Vem 17 är Slime King? Welcome to the Slimy King. The Slime King's castle. I am the best soldier in this castle. Hey, what are you looking at? You're trying to say I'm a pile of shit? Do I really stink? Det här är en kuggfråga, tror jag. Vad ska vi svara här då? Jag tror vi får vara uppriktiga, tror jag, och svara well kind of, tror jag. Jag tror vi måste vara uppriktiga här. Vi ska inte ljuga där. Han stinker lite grann. Han kanske tar det som en komplimang. Det vet man inte. Det är inte säkert att det är en förolämpning här i Slime Kingens domän. Den här Davidson. Hej igen och sommar. Do I really stink? Vi svarar, well, kinda. You must be demons, devils. Aha, han gillar inte det. Kan vi svara igen? No, not at all. You don't really think that, do you? This is making me mad. Han gillar precis. Death to the rude. Try my killer moves. This. Ah, han helar oss, okej. Okej, han helar oss. Vad säger den här då? Death to Darude. We slimes, the king included. Love a good joke. Vi får se om kungen har något skämt till oss här. Welcome to the tool shop. Han har grejer här. Nähä. Okej, han säljer vapen. Han har en bronsbåge. Ska vi inte ha. Ander har vi. Dansfan har han här. Vad är en dansfan? Ingen av oss kan ha den. Det är ett vapen till någon som inte har just nu, tror jag. Dansfan.
Ej, battle, fan. Samhelm. Ja, samurajhelm. Den kan vi köpa. Den är bättre än våran egna. Silkglove, samurajglove. Samurajglove har vi, men den där. Den ska vi ha. Samhelmen. Kolla ju vad du har att sälja. Vill du ha sådana nudlar, sa han. I also give you a great deal if you sell me any jewel stones. Vi har juveler. Vad tusan ska vi inte sälja dem? Vi kan säkert bygga något med juvelerna, men vi kommer inte göra det ändå, tror jag. Sen behöver vi inte direkt pengar. Vi säljer för tusan. Han kanske blir glad. Potion har vi. Potion X har vi. Vi har 999 Potion X. Potion DX har vi inte. De är ganska dyra. Vi köper ändå för... Vi köper 20 stycken. 10 000. Bonbon, Reviver and All HP. De där är ju skitbra, men skitdyra. Vi köper för 10 000. Vi köper så att vi har... 10. 11, 12, 13, 14. 20 000. Vi köper... Regparts, då kan vi laga bilen och båten. Pansarvagnen. Vi köper för 10 000. Och lite till. Occuparts, best repair parts. Vi köper sådana också. De är dyra, men vi köper... Några, så. Så pratar vi med knulgen här. Kan man gå här bakom? Vad har knugan att säga? Welcome. I am the Slime King. Make yourselves at home. You humans are too tall. Get down on your knees. No, no. I hate formalities. But your majesty, you must keep your... Royal Dignity. Nu blir det kaos här. You bastard. I'm not going to take any more of your shit. That's enough, you guys. So, which of us is the Knug? What puzzle? Vem är knugen då? Det är ju okej, om vi utesluter det här nu. Den som är precis framför oss är det ju troligtvis inte, va? Så den räknar vi bort. Det kan inte vara så lätt. Eller så tänker de att han kommer inte tänka att det är så lätt. Så att vi placerar kungen precis framför honom. Men jag tror vi räknar bort den. Flankerna räknar jag bort. Jag tror inte att de placerade längst ut på kanterna. Det ger oss 1, 2, 3 stycken kvar. Så nummer 2,
nummer 4 eller nummer 5. Vi började här. Har de placerat den precis bredvid kanske? En chans på 3 här kanske. Fast det är en chans på 6 egentligen. Okej, jag tror på den här. Han luktar lite kung, tror jag. Stinker lite extra om honom. Ja, vi kör. Sorry. Yay, yay. Men... what shall we play now? Man kanske bara... man kanske bara fick en chans på vad det nu var för något, men skitsamma. Close your eyes and stick out your tongue. Are you afraid? Just do it. I don't have enough moisture. Moisture. I need moisture. Boogagoo. Okay. Ah, okay. Vad är detta för skumt ställe? Jag tror inte att han... what shall we play now? Han säger inget mer. Och ändå om vi går ut och går in. Det kan säkert vara något sånt att han... om man lyckas med det där pusslet så ger han någon, så får man någon rolig sak. Vem är du här? Vem är du? Hello? The ultimate soldier was my older brother. Now it's my turn. You want some healing, okay? Which one? The original technique or number 2? Vad är detta för ställe? Ska vi, vill vi ha samma helningsteknik som den förra använde? Eller nummer 2? Original. Here goes. Ag. Well, good luck. Vi provar den också. Slurp. Good luck on your journey, okej? Okay. Det är bara toolshoppen. Nugan säger ingenting, va? What shall we play now? Nej. Okej. Okay. Spännande ställe. Vi drar. Honeyfly. Kameldon. Mm.
Starka. Så, men då vet vi vad som finns på denna ön. Och då rör vi oss. Har vi någonting mer här nu? Nu vi kom söderifrån. Det kan ju finnas någonting mer här, men... Och om man kollar alla prickarna, jag tror vi har tagit alla, va? Nej, vi har inte tagit... Den gröna har vi, den som är söder om oss. Den orangea alldeles väster om oss har vi tagit. Den blåa ännu mer väster har vi tagit. Den röda tog vi nu nyss. Den orangea där nere i mitten har vi inte tagit. Den som är på en halvö. Dit kan vi åka med båten. Vi drar oss dit. Vi är ändå på vägen här nu. Västerut, söderut. Västerut. Den har ju varit en iglon där. Kastar vi ut båten här istället, tror jag. Då borde vi kunna åka till det berget som är alldeles sydost om oss här. Eller söderut var den bara. Sea Snake. Inte varit. Vi kör en liten save. Vad? Jag kommer säga Mount Koka.
Undrar om nedgången kommer att leda oss in i labyrintsystemet som leder oss söderut. Jag ska bara kolla. Vi ska förmodligen uppåt, men vi tittar ner en gång. Tjackan. Det känns som att vi borde ha kommit nerifrån, va? Söderifrån. Eftersom de gick runt och ställde sig där. Men. Det här kanske också var en gubbe vi kunde ha tagit tidigare. Tjackan. I am Tjackan. The Guardian of Tjack. Nej, Blaze Magic. The Fairy Queen has told me her story. You must be the magic user. You have that scent about you. Blaze magic. Flare. Det är också en slags eldmagi, va? Make sure you beat Balan. Oh, nej, här är det eld eller någonting. Ja, vi går upp. Så. Vad var sitt Mount Koka? Magma slime och Bifil. Ska vi testa? Flare kommer ju säkert inte funka här, men vi testar. Den helade den där klumpen. Fick vi en till fe-magi här nu. Nu kanske vi har alla. Vi rör oss upp här också och kollar vad som finns. En potta. There is an old book in the pot. In the book are instructions for building a weapon. För vapen. Learn new invention. Mithril. Leona kan bygga mithril. Vad är mithril för något? Det är en kaststjärna. Nej, ja, mithril jojo. Undrar vem som kan använda dem. Mithril jojo. Det kanske stod i och för sig, nej. Var det inte vem som kan använda den? Mithril. Är det en tolken med metall? Mithril. Det kan ju vara fanöversättarna här som har lånat lite. Okej, men då, det här gick ju smidigt. Har vi en till? Hastigt och lustigt. Ska vi se om vi kan åka ut igen här. Med våran Yatch. Jag tror vi har sett varianter av Mithril. Mithril kan det heta i några spel också. De inte har inte Final Fantasy Mithril.
Okej, nu kan vi röra oss. Vi är ganska nära mitten. Vi tar mitten och sen tar vi norrut och kollar Isön. Om vi inte har varit där. Den frågetecknet. En Mithril Blade eller något kanske. Vi har stött på det i flera RPG-spel i alla fall. Mithril Mail finns ju med i många, tror jag. De är snabba de där fiskarna. Nu går vi i land. Kastar ut båten här. Se vad som gömmer sig här ute. Lite söderut. Här. Någon slags by. Vem eller vad bor här då? Isle of Man. Isle of Man. Blomkål eller någonting här. Morötter. Are you humans? This is the Isle of Man. Everything living comes from human world. Everyone living here comes from the human world. Yes, I'm a native of Voss. But I have lived here ever since I married a human. We met the guy in the house past the bridge. He is a powerful man from Japan. Okej, så de här människorna har också tagit sig igenom någon portal till det här bosslandet. Powerful man from Japan låter ju lite spännande. Vem kan det vara? Nightcrawler. Wow, it's been a long time since I have seen new humans here. Dimensional tunnel has been closed a long time now. Time passes much more slowly here on Voss. Han är från New Jersey egentligen. Vi ska kolla vem den där mystiska japanen är. Men först kan vi kolla här.
Humans used to come and go through the dimensional tunnel. People started using it to do dangerous things, and it was sealed up. Psychic abilities and the arts of Qigong were brought to the human world from Boss. Ska se vem den mystiska japanen är. Yoshitsune. Yoshitsune. Are you the heroes from the human world? I have been hearing about. Frågar Yoshitsune. Yoshitsune. Indeed. Vi kan säga indeed här. Yoshitsune, welcome to my home. Once in an age long past, I too was called a hero in the human world. I would love nothing so much as to stand against Balam myself. I have grown too old. In my stead, I hope that my armor will serve you as an ally in the fight against Balam. You have acquired peppering och flutter. Peppering och flutter. Vad var det för något? Det ska vi se. Remember, we were counting on you. We are counting on you as much as the natives of Oz. Vad gör de här nu då? Flutter, det är två ringar. Defense. Nej. Peppring. Då får vi testa dem. Vi får testa dem. Men vi måste göra så här då. Vi tar bort, tillfälligt tar vi bort powerbelt. Powerbelt och så får vi ta en bild på hans stats här. Eller så kan vi kollar i, vi kollar på internet först. Peppring. Peppring. Oh! Ja, fast i och för sig. Ja. Så här gör Peppring. Gain 1 HP with every step you take. Den hjälper oss ju på så sätt att vi får tillbaka HP hela tiden, men den hjälper oss ju inte i fighter. Peppering ska vi inte ha. Vad heter den andra? Vad heter den andra? Flutter var det, flutter. Vad gör flutter? Det står inte. Flutter. Då equippar vi flutter och så ser vi vad som händer. Man kanske blir en flying utter kanske. Jag måste. Då har vi först en bild på statsen här nu. Ja, jag fick igång Amiga till slut. Krävdes lite mixande. Men nu har jag faktiskt ytterligare en Amiga-emulator. Så totalt sett har jag 4 Amiga-emulatorer nu. Så att vi har goda chanser nästa gång vi får tag i, nästa gång vi ska spela Amiga-spel. Så har jag många uppsättningar emulatorer.
någon utav dem borde ju funka liksom när man stöter på Amiga. Där är förresten en sak som jag funderar på att vi ska på något sätt justera till nästa Retro Game Gauntlet-säsong. På något sätt försöka minska så att vi inte så ofta behöver byta plattformar under en stream. För det är det som är, det är egentligen det största problemet vi har i Retro Game Gauntlet, tror jag. Det är inte så svårt att byta spel. Men det är klurigt när man ska börja mixtra mellan olika plattformar. Så det vore skönt att kunna spela på en plattform så mycket som möjligt under en stream. Så jag tror att vi till nästa Retro Game Gauntlet-säsong kanske ska ta bort möjligheten att byta plats på plattformar på kartan. Alltså kanske... Man kanske fortfarande ska kunna byta plats, men inte byta plats på den vi håller på med, eller något sånt. Man kan byta på nästa kanske, eller något sånt. Eller fortfarande byta den bakom oss. Jag ska klura på det i alla fall. Och sen funderar jag på... Jag hade någon idé också att det kan vara tråkigt om en plattform klaras av väldigt tidigt. Säg att man klarar, vad det nu kan vara, säg att man klarar PlayStation som första plattform. Sen dyker inte den upp något mer, så vi kanske ska ha någon slags... när vi kör bonushjulet eller någonting, att det ska finnas något kort som är... någonting, raffle-vinnarens... att en raffle-vinnare får välja vilken plattform nästa spel ska vara på, eller något sånt. Få in det på något sätt. Nu ska vi se. Har vi equipat den här? Flutter. Favorit i repris, kan man kalla den. Nej, men att... om vi säger att vi har tre spel uppköade. Då skulle en raffle-vinnare kunna omvandla ett av de spelen. Säg att vi har tre Gameboy-spel uppköade. Då skulle en raffle-vinnare kunna omvandla ett av de spelen till valfri plattform. Man får aldrig kanske omvandla det sista spelet. Men om det är flera uppköade kanske man kan omvandla. Ja, någonting sånt. Så att om en raffle-vinnare är sugen på DOS så kan det bli DOS. Till exempel. Den skulle man kunna kalla favorit i repris, till exempel. Status. Så, vad händer nu när vi equippade flutter? Vilken stat gick upp? Attack 839. Defense 358. Stamina 372. Base defense 155, agility 215, okej, agility var 255 förut. Så den ökade agility med massiva mängder. Flutter i en snabbhetsring. Vi har ju ingen riktig definition på vilka spel eller plattformar som ska vara med i Retro Game Gauntlet. För vi har ju ändå relativt nya plattformar med egentligen, va? Några utav dem, men... Nintendo DS är väl inte supergammal, eller? Så det är en snabbhetsring. Vi kan boosta upp någons snabbhet. Leona har ju redan... Nej, just det. Shun har redan... Nej.
Yoshun har snabba ringar. Vad har Shot mer? Han har Proto-ring. Vad gjorde Proto? Fast jag vill ju gärna att han ska ha powerbelt. För den ger honom styrka så att han slår hårdare. Vilken ring kan vi byta ut? Proto. Den ökade defens. Proto. Silvera gör vad då? Silvera ökar inte med 20. Det är inte så användbart på Leone. Här, vi byter ut Silvera. Mot Pepp. Nej, Flutter. Då blir hon snabbare. Perfekt, men då har vi en ny och fin ring där. Så fick vi träffa No Shit, eller vad heter han nu? Yo Shit Sune. Här är de, ska jag se. Vi har en fin lista. Där. På högersidan i den, i det dokumentet. Listan är bara... att man ser datum och vad vi har gjort för någonting. Det är en ganska lång lista. Men på högersidan så ser du plattformarna. I en liten matris där. Man ser plattform och vilka spel vi har stött på varje plattform. Gröna är avklarade. Röda är sådana vi har spelat men gett upp på. Och så finns det en ofärgad som är det spelet vi ska spela härnäst. Så det är ganska många spel vi har stött på. Och längst ner kan man se... det finns flikar för Retro Game Gauntlet säsong 2 och säsong 1 också. De ser lite annorlunda ut där, men det är säsong 3 vi är på. Jag tycker ändå att det är fascinerande att vi lyckas klara så många spel som vi gör. Att det faktiskt går att klara spel på det sättet som vi gör i Retro Game Gauntlet. Nu drar vi härifrån. Det här var en fin liten ö. Då går vi vidare. Jag har fler öar att utforska. Jag gillar också att Retro Game Gauntlet är en bra... det är en perfekt variation till våran RPG-resa. RPG-resan är ganska... det är väldigt... liksom, vi vet vad vi kommer att spela under ett tag. Vi vet att RPG-spel är runt 40 timmar. Och då är det ganska bra att kunna varva lite med Retro Game Gauntlet där man inte vet vad man kommer att spela nästa gång. Det dyker upp så mycket skumt i Retro Game Gauntlet. Gunilde, vem kan du vara? Ja, jag tror jag vet. Haha! Hej alla glada! Här har ni mig! Tack för hosten. I RPG-resan så väljer vi helt enkelt spel. För den är på samma dokument där. I samma dokument så finns det en RPG-lista. Där man ser alla spel vi har klarat av. Och under den listan så finns det en till lista på spel som vi ska spela. Och vi väljer helt enkelt vilket vi är sugna på. Och det är mestadels Super Famicom-spel och Super Nintendo-spel. Men vi har även börjat peta in RPG-spel från andra plattformar. Vi har kört några på vi har kört Final Fantasy 7, vi har kört
Vandal Hearts på PlayStation. Vi har kört Link's Awakening på Game Boy. Golvelius på Master System. Panzer Dragon Saga på Sega Saturn. Och jag tror nästa spel efter detta så kommer vi nog spela Final Fantasy Tactics. Jag tror att vi är sugna på Final Fantasy Tactics efter detta. Jag har aldrig spelat det. På PlayStation. Men jag brukar försöka välja... Jag brukar försöka variera RPG-typer lite grann också. Så att nu när vi har spelat ett hyfsat normalt RPG-spel, ett klassiskt RPG, det här är väl ändå ganska klassiskt vanligt, så kan vi passa på att köra ett taktiskt RPG istället efter detta. Ja, inget PlayStation ännu. Men jag har ju varvat, jag har ju spelat Final Fantasy 7, 8 och 9 för första gången. Så de tre har jag varvat. Så att vi kommer ju så småningom köra Final Fantasy 10. Det är ju den naturliga fortsättningen där sen. Kingdom Hearts kanske. Det är väl en liten halvstor spelserie. Kanske köra första Kingdom Hearts. Det kanske kan vara extra kul ur mitt perspektiv att köra Kingdom Hearts nu när jag ändå har spelat väldigt många Final Fantasy-spel. Vi drar oss runt här och så mot frågetecken igen. Riktigt fin båtlåt i detta. Vad är det för stor ö vi har? Just det, Magic Pangle. Den, ja, det var ju egentligen ett slags... Man kanske skulle kunna räkna det som ett RPG. Vi räknar inte in det i våran RPG-lista där, men ja. Magic Pangle var riktigt jäkla fint. Udda, konstigt spel. Fighting-systemet i det. När man tittade på det först så tänkte man att det här verkar ju supersimpelt. Men det var faktiskt ganska... Det var simpelt men avancerat. Att hela tiden behöva tänka det. Om jag använder detta, vad kommer fienden använda då? Och vad kan jag använda i tredje steg? Det blev jäkligt roliga fighter. Precis, stensaxpåse var det ju faktiskt på något sätt. Nästan, ja. Jo, men det var precis stensaxpåse. Det här känns som sista ön sen. När vi väl kommer hit. Jag ska inte dit riktigt än. Upp hitåt. Nio och Kunni. Jag har inte riktigt, jag har inte koll på Nio och Kunni. Vad är det här för stor orm? Men hittar vi något relativt nytt RPG, då finns det inget som hindrar oss från att spela det heller. Vi har inte kört så många nya, vi har inte knappt kört några nya. Så det kan också vara intressant att peta in något nyare. Sea Serpent. Vi brassar på med kanonerna. Det hade varit lite kul att spela något nyare RPG. Nu när jag nästan bara har spelat gamla.
och känna hur det känns och se om ett nyare RPG har plockat in bra saker från ett gammalt RPG eller om de har som jämföra det. Se vilka spelmekaniker som ett nyare RPG kan ha plockat in. Felsil. Vi får se. Felsil såg lite intressant ut. Jag måste snabbgoogla Nio och Kunni också, ska vi se. Bara så jag ser vilket det är. Är det lite action-RPG? Nio och Kunni. Mycket tål båten. Vi måste hela. Sen finns det ju RPG-spel på PC också. Jag har pratat lite om att jag är sugen, lite sugen vid något tillfälle på det här. Arcanum heter det, va? Arcanum. Här uppe har vi inte varit. Någon form av frågetecken här. Kan vi gå i land? Kan vi. Innan vi kollar byn så kollar vi om de har gömt något här. Nej. Handworm. DD. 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 Hur starka är de här? Okej, hon lärde sig tillverka mer till er. Shin Megami Tensei. Där har vi ju nya, eller nyare. Vi har ju Shin Megami Tensei 3 härnäst, tror jag. Om man ska spela dem i ordning, kanske. Vem bor här? Hawaii Island. Hawaii. Ja, just det. Jag har hört bra saker om Kotor. Jag vet inte vad Kotor är riktigt, men jag har hört att det är bra. Så det kanske också är något om vi är sugna på Star Wars RPG. Är det, men Kotor, Knights of the Old Republic är ett bra spel, va? Vi
kanske man också kan... Kan man räkna in det som RPG? Det kan man nog, va? Spelet är baserat på Stjärnornas krig och utspelar sig 4000 år före händelserna i filmerna. Okej. Då får vi i så fall ha på oss både prinsessan Leia frisyren och RPG-hatten på det. Det kan bli jobbigt. Okej, Hawaii Island. Vem finns i Hawaii? Är det någon som sover? Championship Manager. Jaha, kan man... Är det att, den, att man kan, det man gör påverkar om man hamnar mer åt den mörka sidan eller ljusa sidan? Vem är detta? Vi ska nog ha någon slags medicin här. Så om vi hittar någon form av medicin så ska vi nog gå honom. Det här känns som någon form av sidequest. Eller ska vi... Vi kan inte gå in och använda något. Det är om vi hittar någon form av medicin. Vi drar härifrån, då vet vi att han finns här. Kani Hans Okoseus. Den här Kani Hans känner jag igen, jag tror jag har träffat honom innan. Jag kollade också på den lite grann igår. Igår var det, tror jag. Brynäs mot HV71. Vi har kollat alla öar vi kan, de flesta i alla fall. Om vi nu drar oss söderut så kollar vi den lilla ön som är den gröna ön. Som är ganska långt ner och sen går vi ner, längst ner. För längst ner tar vi oss in till piraterna, tror jag. HV71 har väl aldrig åkt ut, va? De tog sig upp. Men har inte ramlat ner någon gång, va? Nu är det ju annorlunda. Du blir annorlunda nu i ishockey-seriesystemet när ett lag alltid kommer ramla ner. Och ett lag alltid kommer ta sig upp. Det kommer bli större relians på lagen.
kyrkan. Randomizer Conan på GameCube. Undrar om det är bra. Conan på GameCube. Se hur det ser ut. Conan på GameCube. Den här ön ska vi kolla. Oh! En slott. Ett slott. Conan på GameCube såg intressant ut. Undrar om det följer någon film på något sätt eller om det är helt eget. Ja, vi ser. Jag hoppar vidare. Vad är detta för slott? Marion Tower. Jag savear utanför, ifall det är något farligt. No admittance. Get out of here. Okay. Man måste nog ha någon speciell gubbe i sitt lag för att få lov att gå in här. Okej, okay, men då vet vi. Då har vi kollat öarna. Då åker vi mot piratnästet. Ja, just det, Tales-spelen också. Vi har spelat Tales of Phantasia på Super Famicom. Det finns ju en hel mängd med Tales-spel på PlayStation, va? Hela Tales-serien. Jag har bara spelat Tales of Phantasia än så länge. Som var ett riktigt bra spel. Finns det någon spelserie, någon riktigt stor spelserie som jag inte har nosat på ännu? Om jag borde. Jag tänker Tales, Final Fantasy, alltså något, finns det något superstort som jag... Det finns ju säkert flera, men... Dragon Quest, ja, Dragon Quest har jag inte rört ett enda spel på ännu. Vad är detta för blomma? Ja, vi kollar här nere. Vad är det Zelda-spelet på GameCube? Wind Waker, va? Wind Waker är jag supersugen på att spela också. För det har jag inte spelat. Wind Waker kommer vi spela. Det är inte omöjligt, vi får se vad som händer, men... Inte omöjligt att vi spelar Wind Waker relativt snart, kanske. Det är så många spel jag är sugen på att spela, så att... Vi kommer inte få slut på ett spel.
Okej, in i piratnästet. Här har vi inte varit. Just det, Fallout. This is definitely the pirate's hideout. Ja, Baldur's Gate. Baldur's Gate, kanske? Lunar har jag inte koll på. Var är piraterna? Potion X. Jewel. Tårta har vi där uppe. Piraterna äter tårta. Gröna pirater. Okej, de har fångat Leona. Bangas. Ja, det är Disco Elysium. Kanske jag också kunde spela. Får vi en fight nu mot ödle piraten här. Bring it on. Okej. Han har ett litet svärd, ska vi se. Vi provar och skannar honom. Inte säkert att det funkar. Skannar. Och magi. Vad kör vi för något? Vi provar telekinesis till att börja med. Spiriten kör hora hand. Skann. Kolla. Vikingsvärd, 20 000 HP. Weakness. No weakness. Men 20 000 HP har han. Där gör vi över 1000. Och 19 sådana träffar till. 18. Han har 18 kvar. Nu får vi bort hallucineringen där.
Har vi någonting mot hallucinering, hallucinationer? Den. Känns som vi kommer vinna ganska snabbt där. Icepillar. Han gör ju inte så mycket skada på oss. Han kastar mest sina hallucinationsgrejer. Så bara vi jobbar på att ta bort dem så vinner vi nog lätt. Det går, fortsätter gå på attack här. Har vi någon? Du kan i och för sig. Nej, vi anfaller. Shiva. Blixt. Stabil fight. I didn't mean to be reckless. Thank you.
Okay, let's go back to town. Okej, så han gillar inte heller Balam, kanske. Pirate K. Boss, it's the dock. Så vi kan loota något innan vi går. Nej. Started collapsing. Pilder. Pilder har vi inte sett. Stupid heroes and pirates. You all enemies of Master Balam. Pilder, Balams gäster. Det är fruktansvärt nervös. Kommer han joina oss nu? We will keep an eye on your friend. There is an escape route through the back. But the passage is full of monsters. Jag tyckte väl att det såg ut som en stege där nästan, bakom flaggan. Eller nedanför flaggan. Jaha, där inne var det en gång. Okay. Är han med i vårt team? Ja, det är han. Okej, Vangas. Vad har Vangas för något? Han har en Viking Sword. Knight Arm, Dragon Helm. Okej. Har han några skillar? Han har magi, Aploya, Counter Attack Boost, Proctus, Counter Defense, Hayose, Increase Speed. På
tala om Zelda där nästan. Links. Hayose, increase speed. Ondoria, treat an enemy. All attack, han har massa boostmagier. Makayadi, create illusion. Tiger strike. En vakuumvåg, okej. Okay. Verkar lite spännande den här vangas faktiskt. Pirate Z. Very well, boss. Pirate R. Några olika vägar vi tittar ner här. Portion X. Quick Worm Kokinezer. Kör en Quake här. Power Mag, vad kan du göra? Du testar och slår bara. Ganska hårt. Den är skön den extra attacken som man kan få in ibland. Skjuter en gång och sen kommer en blixt. Jag gillar hur det är fördröjt där också, när först blinkar det till med blixten och sen kommer ljudet lite efteråt. Så. Ta lite magiskt te. Boost-grejerna behövde, eller den fanns i och för sig. Tiger Strike, den testar jag. Riktigt fin. I am not working for Balam. I organized the resistance to defeat that heretic. Thank you.
liten level up. I haven't had any trouble gathering followers to eventually defeat Balam. Han är kanske inte så ond ändå, den här defense drop. Då kan vi boosta shots defense, tror jag. Sen trappar där borta också. Vi kan gå ner och kan gå upp. Där fick vi flutter. Vad sa vi att den gjorde för något? Den ökade speed. Vi skulle faktiskt kunna ge flutter till honom. Blir han snabbare. Silvera ökade intelligens lite grann. Behöver han det? Vi ger honom lite. Okej, Vangas hade inte mycket kvar där. Så om vi tittar upp en gång. Där ska vi nog upp. Så om vi tittar ner först. Leder kanske denna till något spännande. Ja. Rusty sword. Är det något till Vangas kanske? Attack går från 1071 till 921. Finns det någonting bra med den då? Byter inte till den. Thank you.
fint att kunna rensa brädet med Tiger Strike där i alla fall. I want you to take my friend home. Telepabel. Han gör en oss permanent. Vi kör med honom. Han var ganska bra, så att han får hjälpa oss här. Why don't you take this? It's called the Island Book. Mm. Vad gör den? Was Island Book. Står det något om den? Nej, kan vi använda den? You read the Island Book. Doku Doku Island, Hawaii Island, Isle of Man, Pulipelu Island. Har vi varit på Pulipelu? De andra har vi. Ja, men vi har nog varit där. Doku Doku. Det var Svampön tror jag. Shaped like a mushroom. There's poison everywhere. It is said that the magic wielding poisonous mushroom grow on this island. Där har vi varit. Vi läser de andra också. Hawaii, an enigmatic island that is said to be to the north of Dermon continent. Rumor says that a powerful magic that existed in ancient times has been sealed there. Prova igen. Ja, frågeteckenön måste det vara där. Och här har vi Isle of Man. Once long ago a dimensional tunnel connected was to the human world. Där har vi varit. Den var det väl Slimekungens ö, tror jag. Northeast. The Slime Tribe lives here. Okej. Vi har ju utforskat alla de öarna redan. Sen vet vi inte exakt vad man ska göra på alla, men... Får se om vi hittar fler ledtrådar. Då har vi tagit oss ut. Och vi kastas rätt in i en fight. Mot någon grönsak här. Emeralda. Earth Kid. Sandworm. Ganska starka. Det är vi också.
Där och där Star Wars spel fram. Oklart hur bra det är på Nintendo 64 där. Star Wars. Och nu börjar grannarna banka igen. Vad är det med dem? Något jäkla bankande. Det var ett väldigt kort bankande den här gången. Oklart om det är någon som liksom bygger något. Eller om det helt enkelt är någon som kastar en boll mot någon vägg någonstans. Fast jag tror inte att det är det. Norrut där. Vi tar och rundar av nu strax. Vi har kört 2 timmar. Det är en lagom dos. Vi kan titta i den här byn och se vad vi har för något där. Travelers Inn. Låter som en liten by detta. Det är ju ett perfekt ställe att sova på. Så vi kollar här då. Okej, innan vi går dit. Oh, det här är den dyraste hittills i spelet. Den dyraste innen. Det kostar 5 guld. Per person. Och vi har nästan 100 000. Säljer grejer. Såna vill jag ha. Ifall vi behöver laga. Potion X fyller vi på. Magisk T fyller vi på. Harrisen har vi. Hot Cocoa, Reviva. Ta några såna. Se om han säljer vapen här då. Nej. North of this inn is the town of Elfish. Elfish? Where the flying goldfish live. En av öarna, på en av öarna, nej just det, mitt inne i smeten så hittar vi en by. När vi åkte längs en flod. Han ville gärna träffa en guldfiskar. Så norrut. Så nästa RPG-stream kommer vi troligtvis träffa på de här guldfiskarna. I Elfish. Vi kollar vad de har att säga här uppe också. Oh, en bonbon. Phoenix. Eller Potion X. Occuparts. MP-cocktail. Jag tror inte vi har sett innan. Restores many MP. Need any of my powerful weaponry? Ja, tack. Fast han har inget nytt här. Thunder har vi. Dansfan använder vi inte. Plastbågen använder vi inte.
som helmen kan vi ge till Vangas. Perfekt. Silk glove. Samurai glove kan du få också till Vangas. Mycket bra. Draschen von Lass. Draschen, undrar vad det är för spel. Vad är dos? Draschen von Lass. Draken. Någon form av textäventyr med bilder där, ja. Det var rätt fint ut. Det är på tyska också. Jag tittar på en tysk, undrar om det finns på engelska, men... Det är en tysk screenshot. In das klare im Schatten liegende Wasser. Zu hängen. Ein Grollen fyllt die Luft. Under feine sprungen des flussers, flusses durchnäst langsam unsere Kleider bis auf die Haut. Okay. Tyskt spel. Men bra, då har Vangas lite mer, lite bättre rustningar här. Samurai-handskar. Samurai-hjälmen. I've heard that there is a guy on this continent named Mills. Who fancies himself a hero. Mills. Se om vi träffar honom nästa gång. Så, då nöjer vi oss här. Lägger vi en save där uppe. Känns ju som att, vad är vi uppe i nu? 26 timmar. Inte omöjligt att det här är ett 30 timmars spel. Nästa gång kommer vi röra oss uppåt och utforska minst halva den här kontinenten, tror jag. Och sen upp norrut mot den sista delen. Vad vi förmodar är sista delen. Och vi börjar närma oss. Ja. Så. Då hoppar vi hit. Vi tankar in 2 timmar på våran lilla klocka där uppe i hörnet. Tar oss upp på 26 timmar. Totalt 2742 timmar RPG. Se om vi får in det i dokumentet här också. Det här var den 13:e streamen på spelet. Min gissning var att det här spelet skulle vara 42 timmar långt, men det är nog kortare. Det är kortare, tror jag. Tisdag imorgon. Vi tar lite stream upp imorgon. Paus imorgon. Och så fortsätter vi med detta spelet på onsdag. Ska se. Stream på onsdag. RPG på onsdag. Röttogen Gauntlet på torsdag. RPG på fredag. Kan vi varva detta på fredag redan?
Men jag tror att om vi inte varvar detta på fredag så kommer vi definitivt varva detta nästa vecka. Så är känslan nu. Vi är så pass nära. Vi är så pass nära. Ja, vi ses på onsdag igen. Ha en fortsatt god kväll, eftermiddag. Så kör vi på onsdag. Ha det fint.